Flöjtisten Sarayda Hildebrand och gitarristen Joakim Lundström bildar tillsammans Haga Duo. Två rutinerade musiker som på hög musikalisk nivå och med mycket glädje och personlighet utforskar musiken tillsammans med barnen i den pedagogiska musik- och konsertkursen Kammarmusik i förskolan. God morgon. God morgon. Mår ni bra idag? Ja. Kammarmusik i förskolan är ett musikprojekt där barn får lära sig att lyssna på och få kunskaper om musik. Vad kan det här vara? Trumpet! Det är enkelt med musik. Alla kan lära sig. Det handlar bara om att träna. Vi träffas 3 gånger på förskolan och gör enkla övningar. Vi får också lära oss att ha en egen åsikt om musiken, hur det låter och så. Vi får lära oss om hur noter fungerar och hur enkelt det är att göra en egen låt. Efter våra 3 träffar på förskolan blev det final på Musikaliska i Stockholm. Då fick vi lyssna på Det hemliga rummet, en nyskriven miniföreställning där Sarayda och Joakim berättar om sina erfarenheter om musik och vad som gjort att de tycker så mycket om att spela på sina instrument. För att fokus ska kunna ligga på musiken så besöker vi dem i deras trygga miljö ute på förskolorna. Jag heter Joakim. Och jag heter Sarayda. Min pappa heter just Joakim. Men det var ju bra det. Ah. Hallå, det är någon som vill komma ut. Vad är det här för något instrument? Gitarr. Hur många tror att det är en gitarr upp med en hand? Jag tror också att det är det. För att träna på att lyssna gör vi enkla pedagogiska övningar. Låter det snabbt, långsamt, ledset eller glatt? Det spelar egentligen ingen roll vad de tycker, bara de lyssnar. En uppgift som barnen får efter varje gång är att gestalta det vi har gjort. Så andra träffen inleder vi med att titta på barnens bilder. Det är alltid lika spännande. Jag har ritat musiken. Du har ritat musiken. Så här lät det förra gången. Och det här måste vara en flöjt då? Ja. Har du gjort den också? Ska du prova att spela sådär? Är det munhålet? Nej, det är det. Är det det? Ja. Just det, precis så där. En sångfågel. En fågel. En sångfågel. Då kan man spela gitarr och flöjt samtidigt. Så det är gitarren här och flöjten är där. I en sångfågel. Ja, men det är ju fantastiskt. När vi träffas andra gången så får barnen välja bilder som de tycker passar till musiken. Det är också ett sätt att träna sig i att lyssna. Kan ett stycke låta som en sol? Eller kanske en häst? Alla har rätt till sin egen tolkning. Vi visar hur enkelt det är med noter. Tillsammans gör vi en låt. Noter är musik på papper. Vi fick lära oss A, B, C, D, E, F och G. Alla får välja sin egen ton. G och nästa, vilken vill du ha? C. Vilken ton vill du ha? Jag vill ha E. E. Barnen får välja toner och hitta på en egen titel. Till det gör vi sedan en text. Upp och ner sover jag gärna, vaknar min samma, jag ser en stjärna. Upp och ner. Kitte, vad ska den heta den här sången? Upp och ner. Upp och ner.
Tredje träffen på förskolan är ett kärt återseende. Då har vi lärt känna varandra. Hej, hej! Det är du som kör! Vad glad jag ser ut att vara. Ja. Är det min bil? Ja, och det här är alla motorer. Och så. Ja. Det här är julen. Ja. Mm. Och här, istället för rök, så kommer det musik. Det är roligt, va? Det är jättekul. Och kommer ni ihåg vad det var i lådorna då? Ja! Vad är det här då? Ja, då öppnar vi då. God morgon. Vad har hänt? Den har krympt. Har ni sett? Vad är det där för något? Det var den lilla, minsta lilla. Så här såg det väl inte ut förra gången, eller? Ja. Är det en flöjt också? Tror ni att det låter likadant? Ja. Är det en riktig gitarr? Ja. Den är riktig fast den är liten bara. Vi provar att spela. Ni provar att blunda hela låten igenom och tänk att ni lyssnar riktigt noga. Det är annorlunda att lyssna när man blundar. Kommer ni ihåg förra gången när vi gjorde med tavlan och skrev tonerna? Kommer ni ihåg vad tonerna heter? A, B, C, D, E, F, G. Vet tonerna? Alla barn fick välja varsin ton. Ni fick komma fram och peka. Jag vill ha C, jag vill ha D. Och vad ni nu valde. Vad spännande det var när vi fick höra vår egen låt. Vi fick riktiga noter och diplom. Nu har ju vi kommit tre gånger till ledan förskola. Nästa gång vi ses, då får ni komma och hälsa på oss i en konsertsal. Finalen på musikalen ska vara jättebra. Hallå! Kul att se er här. Hej, idag tänkte vi bjuda på en liten konsert och spela musik för er. Och så ska vi berätta lite om när vi var barn. Har alla hittat en plats? Ja! Sitter ni bra? Ja! Är ni rädda? Jobbet. Och då sprang jag upp och ner för trapporna
var där ute och lekte, där ni kom in. Men plötsligt hörde jag ett tjut bakom den förbjudna dörren. Nyfiken som jag var, smög jag fram till dörren och la örat mot den. Ja, det var musik. Jag kollade bakom mig för att se om någon mamma eller någon annan såg vad jag gjorde. Men då det inte var någon där så tog jag mod till mig. Wow! Kolla! En massa guld! Och kolla kristallkronan! Det var alldeles mörkt. Men ändå så kom det ett ljus här ifrån scenen. Och när ögonen hade vant sig lite så såg jag var ljuset kom ifrån. Det stod en tjej. Hon hade lång klänning på sig och en flöjt i handen. Hon tittade på mig. Så låg hon och tog upp flöjten och spelade det vackraste musikstycket jag någonsin hört. Fick du upp två bilder? Vill du upp? Vad fick du upp då? Till exempel att det var någon som gick ut i skogen och det kom en troll och trollen lade upp och draken. Och sen så fick jag någon sån här Ronja Rövdotter-känsla när hon var i skogen. Jag har tre bilder. Jag vill spela en till. Thank you.